Der vi kommer ifrån. Vad fan gjorde han? Han bara landade rakt på mig. Nej, nu kan jag inte spela. Han måste vara svinlåg. Rätt, gå innanför. Shit, vad den naggar. Jag kommer upp på taket. Jag dödar en. Gillar mig. Fäller jag på taket. Jag kan tanka något. Jag vet inte hur jag kan vara på min backa. Jag är så låg. Är du nere? It's a flight time! Woo! Och ställa fram så kan ni... Ja, fan, gör det. Och tala in. Tala nu. Tapp talet. Ja. Go. En nere. En till nere. Två nere. Sitta ner. Dive, ja. Dive. Där vi var, där vi var. Vi är precis vid portalen. Ja. Ja, jag ser. Oh, jag tar portalen. Jag kör. Tar ni portalen? Jag tar tillbaka. Ja. En av dem är låg som fan. Han är honom. Ja, han är död. Okej. Jag tar portalen tillbaka. Jag är fan här ute än. Jag tar portalen tillbaka igen. Han är på samma ställe som den andra jäveln. Han är nere. Han är nere. Vi är borta. Han är nere. De har airstrike där, för de kan komma igenom. De kommer nu. En nere. Wow, jag är jättelåg. Ta upp fucking vapen. Nära. Spela safe, spela safe, spela safe. Down at them. Push. Push up, push up, push up. Tre gånger. Akta kanterna nu. Eliminate honom. Den är låg som fan där uppe. Fyrsat. Han är nere. Fyra skott kvar, boys. Är det... Har du tagit han i huset? Det är... Ja, det är han som kikade i dörren. Ja. Åh, oh shit, han sitter där! Han sitter där i busken! Ja, det är så. Två stycken. Vilka fit, vad bra. En grupp kvar med boys. Det har ni. Skjut! Ja, ja, fan, det kom upp med jävla... Jag är stressad. Jaha. Good number. Perfekt. Ja, execute. Fan, det var ju för många som helst där. Lol, vi dockar varandra! Can't see fucking shit! Vad kan jag se? Han är slag som i helvete. Kickan. Tunna. Låg. Jag kommer. En till. Låg, nere. Döda. Oh! Jag knockade båda som tog ballongen! Nice. Men knockad. Nej, nere. Knockad. Åh, jävlar! Där nere. Hello, friend. Aj, jag är kaxig! Han är död. Där, jag ser honom. Vänta, jag måste hila lite på chilla. Där, sådär. Poppy, du får ju fan...
Akta! Stanna två! Det är närmare mig. Stanna tre! Ow! Shit! Now kill her! Fönstret. Den är där inne. En här. En kvar. Push. Good job. Gå på hitbox. Det är väl det är rally noise, you know? Knockat. Mer. Följer du ner på dem? Hallå? Bra. Backa. Kasta granat. Jag har folk här. En nere. Knockar den till, eller limitera. Jo, de är där. Jag hör någon bakom, tror jag. Det är svindåg. En död, headshotat. Med Kraber. Jag blir beskjuten. Kraber, va? Jag vet inte. Alltså, han är nere. Han är låg. 44 på en. Nice. Kraber nere. Jag ser en i hörnan här. En här också. Han är nere. Jag kommer att smoka en så jag kan använda Digital Friends. Här! En nere. En knockad! Då är det en kvar, va? Sista! Easy! Jag gick inte bli det om jag gick mest. Jag är på att skjuta nu till vänster, man. Jag hoppar på han. Ja. En halvträff. En kastträff. Här nere. Jag måste hila honom. Det är nästan död där uppe. Här! Jag hilar upp. Headshot på en. Jag spelar CT 3 mot en. Jag går på toppen. Fan, jag har ingen shield nu. Downat en, han är eliminator. Vad fan, det var ett nytt lag, eller? Att på knockdown kills, ja, eller så. Men det gör man. Det kan de väl inte alls, de räknas inte. Skott någonstans alltså. Gå till leken. Här framme. Akta devotion. Två träffar på Wraith, det är låg. Jag har inne. Ja, det var inte ni som sköt. Nej då. En träffmun som skjuter på långt. Och till vänster om oss. Vänta, de är inne i huset bakom mig. Här ute. En är då. Tre är de. Men, what the fuck, de är tre stycken. Jag trodde vi finishade en. Jaha, Ray fick ju resa han alltså. Åh! Han sippar iväg.
Pajans armor. Skeppan, jag mockar. Bara chill, så jag fullt hopp. Jaha. Han är död. Okej. Okay. Jag ser minst. Ja, och sen Bloodhand också. Så, jag förstår inte varför Bloodhand är så populär. Alltså han, på pappret, han är inte bra alls typ. Det är jag inte med. Det är något för dig. Som du sa precis. Folk har... Så det inte är deciding here som kills you. Dör någon inte, dör någon inte. Jag spelar safe. Sniper. Det är bara. Nej, jag måste spela safe om du kan. Bara granater, granater mot riktigt. Jag hoppar ner, jag är safe. Ni måste täcka bara. Åh, jag knockar en med granat! Ja, jag får cirka. Jag är där inne. Då la dem på resten då. En knock. Sista kvar. Knock. Oh, jag är safe. Ungefär tre stycken sitter där inne och trycker. Nej, de är döda. Tre träffar, en tre, hon är one shot, hon är one shot. Den är nere, nere. Ja, reloada. De är bara... Oh, akta, akta för trap. Oh, han är one shot, one shot, one shot. De går och offrar på kvar. Jag healar upp, spelar safe. Nice. Min mark. Vi pushar dit där och bara klättrar på taket. De springer ut, de måste gå till hållet. En knock, två knock. Okej. Fan vad ihop, hon kan ziplina medan hon QA. Backa mig kan. Jag tror jag kommer hela upp mig. Jag kommer få fan igen. Nice, man förlorar på grund av shotgun boom. Die! LOL då! Die! Kom igen, Lotta! Yes! Nice, Lotta, nice. Käften! Så konstigt. Prata inte med mig! Jag känner mig som att sitter i fucking särskola. Bra, Lotta, du kan måla! Vad duktig är, Lotta! Du är duktig fight! Jag tar hjälp! Vad duktig är det! Ja, hon är one shot. Eller, okej. Okay. Det är fler folk. Det var ni som sköt kanske. Ja. Det ser ut som de blev för partiga då. Gällar ni fan här? Uppe på det trähuset. En här jättenära. Okej. Han är låg. Ja. Vad fan. Okej, okej, okej. Kom på sidan han. En nära. Jag tror Fabern är nära. Har kungen ditt hus. Dit. Okej. Okay. Oh shit! Här på taket nu. En träff på han där bak. Bak, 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 bak! Här är en... Okej, okay, jag ser. Där, okay, jag ser dem, jag ser dem. Det är en plats. Ja, vem ser... Det är så många marks på kartan nu då. Okej, okej, okay, här. Flyga på taket. De är två stycken. Ja, jag missar allt. En träff på han, Blood. Jag tar skada. Nice. De är här utanför, för de kommer inte in. Nice, två skott som inte reggar. Två skott som går rakt igenom, man. Okej. Okay. Vi tar dem då. Jag smakar först, jag är okej, okay, jag tar de vanliga sippen för att vi ska blanda upp lite. De fightar upp oss då. Ja, det är ett annat bak. Vi tar den försiktigt då. Jag har aldrig, tror jag. Som vi dubbelpuffar. Hej! Boll! Vänta, de lägger en zipline till oss! Stanna här! Yeah. De kommer nu! Här kommer de. En ner. En träff, en träff! En till! Han har avbrott. En till där. Ett tag till där borta. Där borta. En knockad i huset här inne. Lilla huset. De är två här inne. Nästa knockat är en där, Andy. Jag måste bara hylla upp mig. Så. Han är där bra. Jävlar vad han blir knälla från alla håll och kanter. Vi är uppe.
Ja, jag ser på. Jag är nere. Jag ser survivor. Är det dem också? I fighten är jag ser survivor. Här. Knockad. Han är one shot, han är one shot. Push. När han kom upp. Han hoppar ner, tror jag. Jag hoppar jag också ner. Okej, okay, jag själv. Jag hoppar hela mannen. Jag är inte med där. Nere. Nice. Detta känns lite normala grejer. Jag ser dem, jag ser dem, jag ser dem. Ja, jag ser dem också precis. Eller? Jag går lite vänster om det. De kommer här nu. Ajajajaj, de är där för fan i en hörna. Oj, jag är one shot. Oj jävlar. Jag blev typ att trycka. Ja, en är här. Jag pushar en armor. Jag sniper alltså. Jag går fan mycket. Jag går fan big flag. Jag får hjälpa va. Fan, han är off my horse. Se hans position nu. Vi kan hoppa upp till Kraven, the zipline. Ja, let's go. Jag har en sån ult, jävlar, ser jag lite. Här är Kraven nere. Oh ja. Great, got him. Jävlar den lifelinen, hon fick smaka dubbel HS.